Man har känt till själva platsen Rösaring ända sedan 1600-talet när kronan gjorde sin första inventering av fornminnen och fornminnesplatser. Och det här var såklart när Sverige började bli stormakt och man ville ha någon typ av svensk nationalitet och liksom skapa en svensk stornation, och då ville man ha historien på den här platsen. Sedan dess har man känt till på så kallat nationell stadsnivå har man känt till Rösaring. Sen har jag med väldigt stor sannolikhet människor runt omkring den här bygden känt till labyrinten och känt till de här gravkullarna längre tillbaks än så. Men den här processionsvägen, den upptäcktes av en familj som var ute på vandring 1979. Sedan 1600-talet har man känt till själva labyrinten och själva kultplatsen. Men det är först för 50 år sedan som själva processionsvägen hittades. Och då kan man självklart fråga sig hur många fler processionsvägar eller rituella vägstråk utav det här slaget som finns. För det är klart att det är svårt att hitta en väg. Det som utmärker vägen är att den är 527 meter lång och den är ungefär 3 meter bred. Och den kantas utav gatstenar som följer vägen hela löplinan ut. Och sen har man lagt sand och sen ett lager med lera över vägen. Och då får man tänka sig en 3 meter lång processionsväg som går med 5 graders skillnad, med 5 graders förskjutning precis från norr till söder. Men de här 5 graders förskjutningen antar man inte är av misstag eller av okunskap, för vi antar att bronsåldersmänniskorna hade en ganska otroligt precis förhållande till kosmos och till de himlakropparna, till stjärnhimlarna, att man navigerade både sin kalendarium, sin resa, sitt liv, nästan hela sitt varande utefter himlakropparna och det transcendala som styrde, det vill säga solen, månen, tidvatten, de naturkrafter och i sin förlängning elementärkrafter som kopplades till det astronomiska. Så, varför skiljer det sig 5 grader? Vissa arkeologer, astronomer eller arkeoastronomer menar att den här processionsvägen kanske inte enbart är menad att liera norr till söder. Prick. Klockan 10 på kvällen, 2 timmar innan midnatt på själva vintersolståndsnatten, 22.00, så står Milky Way i precis linje med själva processionsvägen. Och Milky Way kan kopplas till Nertus, till fruktbarhetsgudinnan som mjölkar och skapar kosmos med sin mjölk och som liksom ger näring till jordmänniskorna. Och när man inte har stadsljus och gatljus eller annat ljus som stör, så mitt den mörkaste natten, den mörkaste dagen på själva vintersolståndet, så torde det vara ganska häftigt med Milky Way rakt i den här processionsslingan. Kolla, processionsvägen fortsätter hit. Och här då, exakt. Här är ju slutet av hela processionsvägen. Och här har man hittat lämningar av ett hus. Vissa kallar det dödshus, andra kallar det vagnshus. Och det här är då rakt i norr utav hela processionsvägen. Och det är ganska mytomspunnet det här huset. De historiker eller arkeologer eller astronomer som menar att processionsvägen är en ceremoniell väg till fruktbarhetsgudar och fruktbarhetsgudinnor hävdar att det här huset skulle kunna vara där processionsvagnen stod. Kanske där
riter och ritualer utfördes för att manifestera en body eller offra till fruktbarhetsgudarna och gudinnorna, i synnerlighet Nartus. Och att den från vagnen, från det här huset, sen öppnades upp och leddes, möjligtvis av kor, hela ceremoniella processionsvägen rakt mot söder. Men man tror att processionsvägen är yngre än själva labyrinten som finns precis här i slutet av den södra delen utav processionsvägen. Så man antar att labyrinten har funnits här ända sedan ganska tidig bronsålder och att processionsvägen är byggd efterhand. Man har tagit mätningar, så kallat KOL-14 mätningar på själva leran, lerlagret som liksom hela vägen täcktes av. Och då har man kommit fram till att det lades där på 800-talet. Då är vi inne på vikingatid. Då finns inte Nartus. Nartus har på något sätt konverterat. Nartus har gått in till att bli hörn, härn, ull, för att sen bli Freja, för att sen bli Frej, för att sen bli de båda två. Och vi har således nya gudar och nya myter och nya gudomar. Och kanske det är så att vägen har funnits längre än själva lerlagret. Att man restaurerade eller på något sätt la till det översta lagret lera på 800-talet. Att man kanske fortfarande hade en processionsväg till Frej. För Frej sägs också i gamla texter, nämligen föras i en vagn, att komma till människorna i en vagn. Den här delen, den här handlingen, är ändå så pass rotad i vår kollektiva minne att man till och med i gamla Uppsala hade en Sankt Erik som fördes i en processionsvagn. Nu har vi alltså en kristet helgon, en kristen gudom kan man säga, som fördes i en processionsvagn den 18 maj runt omkring, just för att man antar att den 18 maj är den tid då säden verkligen har rotat sig och satt sig och börjat skjuta upp och spröda upp sig. Det vill säga säd, fruktbarhet, sådd, vår mat, vår göda. Kanske att det är så att det är någon typ av ättling, en senare variant och en version av ett görande som har legat djupt i någon slags nordisk gammal kulttradition. En annan intressant detalj är att det längs med hela gången finns små skålgropar. Vissa menar att det är för att ha eld i. Andra menar att det är för att offra saker i. We don't know. Kanske man hade blod i dem. Kanske man la precis små offringar. Kanske man ristade dem. Kanske det är så att det var som små, små vulvor eller vaginor. För själva Nartus och hela kulten kring Nartus kopplas nämligen till små skålformningar i klipphällar runt om i hela Skandinavien. Så där man hittar offerlundor till Nartus hittar man också de här skålformarna. Kanske det är så att de här skålformarna är de där vaginorna, de där små kropparna, de där urkällan och livmodern som håller materien, människorna och själva skapelsen. Som en skålformad bägare och behållare av liv. I hela Europa, som för övrigt är den kontinent som är absolut mest arkeologiskt utgrävd i hela världen, så finns det rikt med källor på rituella kultplatser. Så att det skett någon typ av offring eller att vi haft någon typ av magisk aspekt till tillvaron, att vi har tillbett elementära andar, gudar, gudinnor, att vi har följt det transcendala, kosmologiska, att vi har följt himlakropparna när de rör sig över jordens himlavalv, att vi haft
ritualer som en ganska självklar del av vårt varande är ändå ganska vedertaget. Vi kan inte lägga så mycket av det kulturella spåret eller kulturella förståelsen, men det finns i marken, it is in the ground, precis som här. Vi har de här kultriterna. Det har liksom varit en del av vår historia hela vägen, i alla fall från 30 000 år tillbaka i tiden upp till idag. När jag började gräva kring det här och insåg att wow, det här är djupt, det här är stort, det här är liksom en ganska globalt fenomen, att vi på något sätt så kan få lite rester av här kanske något typ av offer har skett, eller vi har haft någon typ av fruktbarhetskultur, eller vi har haft liksom någon typ av asagudar och för asagudar. Så nej, jag vet inte vad jag ska säga, men jag bara frysa som fan också på något sätt. Ska vi köra drönare? Ja, jag måste stänga av. Ja.